Nu ska vi prata om tjusningen med att resa, men också om att längta hem med en av våra nutida mest uppskattade konstnärer. Hans resor och vackra akvarell vävs samman med Carl Larsson och jag håller projektet i min hand. God morgon Lars och Junior Lerin. Vad är det här? God morgon. Vad är det för någonting? Jag ser att det är en bok, men vad är det för typ av bok? Ja, det är ett jäkla hopkok egentligen, förstår du, av både Carl Larsson och mig då. Ja. Brev och kort och... Alltså, jag brukar ju alltid måla vykort när jag är ute och så där, som jag skickar hem till mamma och pappa och till katterna och så där, och till vänner och så där. Så det här har, vi rört ihop då till en liten... sak. Det skulle egentligen vara katalog till en utställning som blir inställd. Men det var ju roligt med katalogen i alla fall. Då. Vad roligt. Men varför du och Carl Larsson är en salig blandning? Hur blev det så? Ja, det var så att de bjöd in mig då att ställa ut på Sundborn. Mm. I hans gård där. Men så ångrade jag mig. För jag tyckte inte vi passade riktigt ihop. För egentligen har vi inte så mycket gemensamt mer än att vi båda har målat akvarell och så. Men jag tänkte också att det kan ju vara roligt. Det är ju från två olika sekelskiften liksom så där, ett möte då som... Ja. Men det är så väldigt roligt att du säger att ni inte passar så bra ihop när du har gjort en fantastiskt vacker och gedigen bok, får man väl ändå säga, där ni inte är någonting annat än ihop, du och Carl Larsson. Nej, det råkar som sagt få bli så då. Men det handlar om resor, om att längta bort och sen och längta hem. Vad betyder resor för er? Ja, det betyder resa så rolig, och vi har det mer som kunskap när vi åker någonstans. Men jag åker mycket till Brasilien. Vi åker inte så mycket i andra land, men jag tycker det är så spännande som vi kan ha det mer erfarenhet, man kan ha kunskap med folk som träffar andra personer som man kan känna, man kan trivs med dem. Mm. Och så Lars har en bok som han blandar med Carl Larsson, och då blir som på något sätt, jag tycker som när Lars berättar till mig som är här i en bok, jag tycker som passar ihop med honom på något sätt. Lars och Carl. Alltså, Junior tycker att de passar bättre ihop än Lars själv tycker. Men du måste, alltså jag måste bara höra, vad tycker du om Carl Larssons konst och så? Ja, alltså, du förstår att jag har aldrig direkt varit intresserad av Carl Larsson egentligen heller. Alltså, jag har inte tänkt på honom helt enkelt. Så. Nej. Och det finns ju så många andra, eller många, men det finns några konstnärer som var samtida med honom som jag... har varit mer idol för mig, som Munch och Bruno Liljefors och sådär. Ja. Så att, lustigt att det blev det så här då. Man ser ju hans bilder, så att till slut så har han inte sett dem. För en ser dem överallt, på kaffeburkar och i det här. Ja. Men om vi återgår till det här med resandet. För er, i er familj och i ert liv, så är det verkligen så att det är alltid någon av er som både är hemma och längtar hem. Mm. Ja, tyvärr så är det väl så, det som är nackdelen med invandring, vet du, att det blir ju alltid en längtan tillbaka, kanske. Det är väl svårt, och man kan ju glädja sig åt det nya landet det kommer till, men samtidigt så har det ju blodet liksom pulserar från sambablodet. Ja. Men jag tycker att man kan ju älska båda länderna, men man är ju alltid liksom, man har ju alltid längtan efter sitt andra hem, så. Och så kanske det blir för dig också, Lars, tänker jag, nu när du lär känna Brasilien på ett annat sätt. Att du längtar dit. Och överhuvudtaget, vet du, när ni är hemma så har ni ju den där längtan att den vill ut på nya äventyr och sådär. Och sen när jag väl kommer ut sådär så vill jag alltid hem direkt, nästan till mitt arbetsbord och till katterna och mitt vardagsliv sådär. Är det så? Så det är lite svårt det där. Att det är dubbelt. Det. Ja, det är liksom en balans. Numera när ni reser så misstänker jag att ni reser med barn. Ja, men det är inte så lätt som sagt. Nej, det var inte det jag tänkte komma in på. Hur är det? Ja, då får vi stanna hemma. Ja. Säger du, vad säger Junior? Ja. Nej, vi kan åka en kort stund till någonstans och sen vi kommer hemma tillbaka. Och vi kan lämna våra barn till en,
en barnvakt som man kan lita på henne. Mm. Och det blir som vi har kontakt med via telefon eller vi pratar från WhatsApp och så det blir som vi saknar inte så mycket för att vi kan se i alla fall från mobil. Mm. Men på något sätt vi hade som men vi har på mobilen. Ja, men vi har men vi vill som tillsammans också så för vi längtar mycket när vi är åka någonstans. Till exempel idag vi ska stanna till vår natt här i Stockholm. Ja. Men och det blir som jag redan jag saknar honom. Mm. Så vill jag komma tillbaka så fort som möjligt. Hur är livet som pappa eller som pappo? Vad säger du då? Jo, men det är jätteroligt alltså. Alltså, det är ju en sån underbar upplevelse. Alltså, jag älskar ju den här ungen. Så det är fantastiskt. Det är någonting som jag aldrig kunde ha tänkt föreställt mig. Alltså det. Hur gammal är han? Han fyller 2 år i augusti. Har han varit i Brasilien? Nej, han är född i Brasilien. Ja, men har ni varit res med honom? Nej. Nej, vi hade bara på Cabo Verde i Afrika. Som när han var i 1 år eller 2 månader ungefär. Och då drack han vatten ur poolen, vet du, så han var görsjuk. Precis, och det var inte så roligt när vi kom hemma. Han hade som jättesjuk, mycket feber, ont i magen. Och det var jobbigt och han skräck i hela flyg. Som han kan då, då kanske ni vill vänta lite innan ni gör någon lång resa igen. Ja. Mm, jag förstår. Vi kan sitta kvar efter det här samtalet. Vi har vår dietist Sofia här som pratar om barn som har ont i magen. Men det kan ni lyssna till lite senare. Mm. Den här titeln, får jag fråga om den? Och fågeln flög fritt för att uppsöka sin bur. Mm. Ja, det är ju lite grann det där, vet du, problemet med att man har sin frihet men ändå så fångas man kanske av sig själv på något sätt, att man törs liksom inte riktigt ge sig hän och så, utan man, det finns ju det där uttrycket att hellre ett helvete eller en okänd himmel eller vad det heter det där, alltså hellre nu ska jag inte blanda ihop det här, men nej, men det, men att man begränsar sig själv lite, tolkar jag det som. Att man är lite rädd. Ja, kanske, det är väl den där rädslan som hindrar den, vet du, till att resa och till kärlek och till allt möjligt. Alltså. Men är du rädd någon gång eller är du fri? Ja, nej, jag har ju varit väldigt rädd och sådär. Men jag har ju bestämt mig för att jag ska gå emot mina rädslor. Mm. Så att, för man lever och det ingår liksom i det hela att man måste våga. Men hur har det varit för dig när du har börjat konfrontera dina rädslor och göra saker som kanske inte är så 100% trygga? Hur har livet förändrats av det? Det är ju helt otroligt alltså. Men det kan ju bli väldigt trött. Det är häftigt, men man blir trött. Ja, det är så. Vad roligt. Vad är det för rädslor? Ja, för mig har det ju varit mycket det här med sociala skräcken, liksom att träffa andra människor och så. Mm. Så det var det som varit mitt problem. Mm. Men som sagt, det har jag ju jobbat bort mycket och så. Fast jag har ju den där blygheten fortfarande som jag måste liksom gå emot och övervinna. Det har väl gått ganska bra, får man väl ändå säga, när du sitter här tillsammans med oss, eller hur? Ja, vi har ju klarat det nästan. Med väl godkänt skulle jag säga. Säger du det? Ja, det har varit super, super härligt att få ha er båda här skulle jag vilja säga. Ja, tack. Det var roligt. Vi stod och gjorde slime tidigare i programmet, för det är det vad barnen gör när de skapar på skolgården. Och du säger att det här är ett litet hopkok av dig och Carl Larsson. Så att, jag ska inte säga att det är en slimy bok, men det är en spännande bok. Och så stannar vi där. Tack så mycket för samtalet. Tack. Väldigt tack vacker själv. Bok tack också. Så, ja. Tack så jättemycket.